ta vårt lilla tåg. Ni var coolt. Välkomna tillbaka här till Minecraft på Crit-server. Hörni, jag har gjort det jag lovade. Jag har samlat in en massa olika resurser. Och idag är det dags för oss att bygga tåg äntligen. Alltså, jag är så sjukt hypad. Vi har väntat länge på det här. Nu är det dags. Och innan de frågar vad som helst med min XP där nere så råkade... Hur som helst, för att bygga de här tågen så behövde vi alltså obsidian powder. Och då behöver vi också sån här crushers. Så att vi behöver fixa 21 mechanical crafters och sen göra det här. Wow. Ja, alltså jag har satt papper här och jag vill passa på att säga så här. Har ni ännu inte gjort det? Glöm inte att lämna en like på dagens video samt prenumerera på min kanal. Tusen tack. Då gör vi ett par mechanical crafters. Och jag börjar få ett litet problem med plats här och krig. Så jag tänker att vi bygger den här uppe. Och just det, jag har planerat ut lite bambu också och massa träd. Frågan är bara hur i hela friden så ska vi få kraft till den här? Det här är så stor. Receptet är i alla fall relativt ofarligt. Det är mest den här andesite alloy som vi behöver. Så där, då behöver vi bara sätta på det här på. Ska vi prova att ge ångmaskinen en ny chans? Det skulle ju kunna funka. Om vi bara gör tanken tillräckligt stor. Och så pumpar vi upp vatten ur en infinite water source. Funkar det här? Jag vet inte. Det ser man inte kan se. Alltså, det står ju där, water. Men jag kan inte se liksom hur mycket genom ett glas. Oh, puddle collector! Då måste det funka. Yes! Frågan är då bara, kommer det här vara oändligt nu eller... försvinner vattnet efter ett tag. Workout session. Jag vet inte lika på det här. Ajajaj, och jag blir hungrig. Men vi skulle kunna sätta upp den med den här i så fall. Så kan den bara pumpa av sig själv. Oh yeah. Det fungerar. Då fattas bara värmen här och jag antar att... om vi gör så här. Nej, jag har, alltså kommer inte vattnet in? Ser att det är rött där så att det är inte något vatten här i. Nu så, nu händer saker. Okej. Jag började göra den här för hand för att jag tror inte att min väder kvar är snabb nog. Men hur gick det här borta? Pumpar faktiskt... det är redan klar! Okej, det räcker super fort. Där har vi två crushing wheel. De här två spelrummarna ska vi helt enkelt sätta upp så här. Och då kanske vi kan återanvända väderkvarnen. Så... oh, a pair of giants. Då borde det bara vara att lägga in obsidian där, va? Eller? Ja, kolla! Då kommer det ut som powder obsidian. Och vi behöver ganska mycket för att varje block kräver det här till tågbygget. Så att det är bara att låta det mala ner. Det är intressant för att ett block obsidian verkar ge flera stycken powder. Nu är det dags dock för oss att bygga tåg. Så grunden till det här projektet det är tågblock kan man säga. Och de gör man helt enkelt genom sådana här... och sen ska man då lägga till... ja, just det, vi ska göra de här till. Nej men gud, nu är jag ute och cyklar här. Så, nu ska vi hälla lava. Jaja, det gör det automatiskt. Coolt. Och då får vi alltså de här. Uncompressed obsidian sheet. Och då ska vi alltså lägga in dem här. Oh, let's go! Då så. Då tar man de här kombinerat med brass casing. Då tror man bara gör sådär. Yes! Då har vi ett train block. Eller vad det heter. Exakt, train casing. Ja, men då så, då har vi ett par sådana här block. Och nu ska vi helt enkelt göra station, kontroll och lite sådana saker. Så jag förstår det så behöver vi tågstationen för att ens skapa tåget. Och vi får två stycken också. Au, då behövs bara rälsen då. Och jag tänker logiskt sett att vi borde bygga så att den här går bort till andra byn där borta. För att jag menar, det här är en singleplayer-värld och jag har typ inga andra ställen att åka till. Sen gör vi sådär. Och så tror jag att vi bara lägger ut den här. Eller vänta nu, jag måste nog göra så. Okej, om du lägger den där. Då har vi vårt lilla tåg. Yes. Vad härligt, äntligen. Just det, vi behöver också ett säte till det här, en sekund. Och det gör vi så här enkelt. Och sen tänker jag att vi färger det limegrönt. Ja men då så. Ej, då har vi liksom den här. Och nu kommer vi till det roliga. Vi kan bygga ut den här hur vi än kände för. För att det här är liksom ett tåg. Då behöver vi en sån här kontrollpanel så vi kan slänga upp här. Så där kan jag stå för att vi ska kunna styra tåget helt enkelt. Och ifall vi bara sätter den där och sen limmar vi ihop alla de här blocken. Då tror jag att vi officiellt har ett tåg. Yes! Första tåget kan vi kalla det för. Sådär. Oh my god, det är så coolt. Jag tänker att vi lägger ut lite mer räls bara så kan vi faktiskt prova på att åka med tåget. Alltså, det här kommer bli så sjukt coolt. Då har vi stunden vi alla längtar efter. Om vi nu slår oss ner så borde det bara vara... oh my god! Vi behöver inte en kraftkälla för det här utan det bara tuffa på. Nej, vad coolt!
Och sen, ja, då åker jag fast där för att det är slut på räls. Men det, alltså, det här är perfekt. Och vi kan ha olika tåg och olika ändamål. Vi kan ha ett för transport, vi kan ha ett för att åka snabbt. Och ni vet, allt sånt där. Ja, det är bara det här simpla spåret just nu. Men så fort det går bort till bilen där, då kommer vi kunna åka fort och långt snabbt liksom. Ja, men då så. Härligt. Vi måste verkligen automatisera produktionen av räls. För att automatisera tänker jag att vi kan lägga in en sån här... Wow, fel håll. I den här istället. Så, okej. Och det här hjälper ju såklart genom att vi slipper stå och snurra på det där konstant. Men vi skulle också behöva en automatisk arm som flyttar de härifrån till den här. Och jag tror att jag har en liten idé. Mechanical arm. Och så ska den göra så. Och så. Vänta. Ah! Okej, vi kan börja med ett simpelt bad. Ta från den, lägg in i den. Ja! Ja, oh, nej, fel block, det där ska du inte ta. Yes! Okej, det här funkar. Dock tror jag att de här är färre riktigt ännu. Vänta lite nu. Yes. Nu går det rätt här. Okej, vi behöver då två till armar. En som kan lägga till där och en som kan ta ut härifrån. Men nu fungerar det i princip. Okej, scratch that. Olof har informerat mig att man inte behöver köra depots till de här maskinerna. Så att vi kan göra allt det här på ett band. Så det här innebär att vi helt enkelt inte behöver armarna eller något sånt här till överhuvudtaget. Det här gör allt så mycket enklare. Så jag har gjort sådana här shoots och de här kommer man kunna lägga ut block och items där på. Sen kommer man ha två stycken armar, en sån där. Och så har vi sedan en kista på slutet med en funnel. Och den här kan vi alltså filtrera ut att endast rätt saker hamnar där inne. Ja, men då tar vi och kopplar ihop allt det här. Och så ska vi se till så att den här också fungerar. Vi kan också passa på att ta bort det här vattenhjulet så får vi mycket mer plats att bygga. Och så får vi mer kraft till det här vattenhjulet. Wow, där gjorde det stor skillnad. Nu ser det mycket bättre ut här. Där har vi i alla fall en källa till den där. Alltså det här ser ut som en cool setup nu. Och då är det här i princip färdig. Dock behöver vi en kista här så jag vet inte riktigt hur vi ska få plats med det. Men nu åker i alla fall de här. Och så får den liksom en iron nugget där, en iron nugget där, plattas till. Och så har vi färdig räls som åker rakt in här i kistan. Alltså vilken setup. Ja, vi kanske kan slänga in den där så kommer den börja pumpa ut dem där. Men jag vet fortfarande inte hur vi ska få in mer här. Kanske ifall vi gör en kista där. Och så gör vi en funnel på den här sidan. Då borde den åka ut där. Jag har ingen aning om ifall det här funkar. Oh, jo, det verkar fungera. Ja, men då har vi det löst också. Härligt. Då är det med stor glädje jag vill presentera min automatiska track-skapa-maskin. Och det här är i princip den första funktionella maskinen vi har gjort. För jag menar, det här är liksom halvdant gjort. Sådana här små saker har vi gjort. Men den har liksom oändligt med kraft. Vi kan bara stoppa in mer sten och lite järn. Och sen kommer vi bara få ut räls efter räls här inne. Och sen är det bara att bygga vidare på vårt projekt här. Förresten, kan vi bygga medan vi åker? Eller inte så här bokstavligt talat medan vi åker, men vi borde väl kunna åka bort hit och sen fortsätta bygget härifrån. Så, och så svänger vi av där. Nej, men kolla, det funkar ju. Trevligt. Alltså, tåg är så sjukt coola, jag älskar det här. Med det sagt, jag tackar så mycket för att du har kollat på dagens video. Glöm inte att lämna en like innanför och prenumerera på kanalen om du vill se mer av Create. Så hörs vi i morgon i nästa video.